Här står jag presenterar sig och börjar. Så jag fortsätter med det svenska. Så det kan vara lite brytning och så att ni får ställa fråga om ni inte förstår. Och börja är ett se som vision är ju att vi vill bli ett ledande totalleverantör till utrustningsindustri. Det vill säga en one stop shopping providers. Och växling säger tillväxt eller growing is our business. Jag tycker det passar bra för oss. Vår verksamheten genom produktion, distribution och försäljningar av insatsprodukter, det vill säga odlingsförbrukningsmaterialet till yrkesodlare. Vi har ju vuxit ganska kraftigt under senaste året och vi finns i Sverige, i hela Norden. Vi finns också i Polen, Vietnam, Japan, Kenya, Indien och Holland. Och målsättningen är ju att vi blir ledande totalleverantör genom utrustningsindustri. Ja, här ser ni lite bilderna var befinner vi oss. Vi äger egna fabriker och totalt vi hade haft 10 stycken produktionsenheter. Och förra året, ja, detta året hade vi minskat. Vi hade på minskat slå ihop olika produktionsenheterna. Och jag vill också poängtera att vi äger 5 industrifastigheter och precis så det vi är. Och där kommer jag tillbaka. Och här ser ni produkterna, det vill säga att från odlingsprocessen då ser vi att vi levererar alla produkter från substrater, förpackningar, brett och utrustningar till hålla sig produkt färska och även när det gäller sig logistikslösningar. Och jag tog en svensk exempel så att det är enklare att se förstå hur processen ser ut hela supply chains. Det vill säga att vi har odlare på denna sida så att de odlar grönsaker eller blommor eller annan typ av växter. Och sedan den säljs, distribueras av återförsäljare och sedan kommer till butikerna. Och alla de här aktörerna i den här kedjan har vi produkterna som man kan serva dem i olika ledet. Marknaden är ju enormt stor. Vi räknar att cirka 15% av färdiga produkter består av insatsvaror. Och det är ju en mycket traditionell marknad, mycket fragmenterad. Och vi ser många lokala aktörer över hela världen. Och vi har ju också tittat på vår strategi under året. Vi konstaterar att vi vill och vi kommer att fokusera på vår hemmamarknad, det vill säga Norden, Kina. Och sedan vi tittar också på vår huvudexportmarknad. Vi tittar på då Holland, USA, Polen, Tyskland. Det vill säga det var nära sig huvudmarknad. Och sedan vi har ju antal, kanske 50-tal vanliga exportmarknad där då sköts vi av exportsäljare. Och marknaden är enormt stor. Vi har ju egentligen inte riktigt en siffra på, men vi uppskattar är det en billigare marknad. Just nu vi har ju egentligen en obefintlig marknadsandel
även om vi tittar på sig vår hemmamarknad, sig Norden och Kina, vi är fortfarande ganska litet aktör på marknaden. Vi ser också att ökade intresset för hållbarheten, närodringar. Vi ser också miljövänliga produktion. Vi ser också att det finns intressanta framtiden när det gäller konsolidering och marknadsutvecklingar. Vår konkurrensfördelar, det vill säga att vi är ju ett direkt producenter och serva våra odlade kunder. Det ser vi att vi har ju en stor fördel. Och sedan det vill säga också har en bra marknadsspridningar. Vi finns i Asien, i Norden och även i olika stor marknad omkring i hela världen. Vi har vi erbjuder en bra sortiment, så en heltäckande, så kan se tillfredsställa odlares dagliga behov. Och vi ser också att vi har produktionsanläggningar både i Asien och i Europa, så det kan se att titta på sin en lång ledtid kombinerad med kort ledtider. Och sen har jag också ett sortiment som under senaste år jobbade med mycket med miljövänliga produkter och materialet. Vi anser att vi är ett bolag i tiden och det finns mycket teknologi bakom våra produkter, produktutvecklingar. Och vi ser också att den trenden när det gäller miljövänliga produktion av grönsaker, växter och grönsaker har en sån ställa en krav på sig en one-stop shopping med kombinerade miljövänliga produkter. Om vi tittar på under senaste åren, vi hade ju fokuserat på tillväxten. Och då hade vi drabbats av lönsamheten. Så förra året omsatte vi 530 miljoner. Men vi hade inte resultatet med oss. Och där hade vi ställt om att fokusera mycket på lönsamheten under året. Och vi tittade också på konsolidera verksamheter. Och vi gjorde ett antal förvärv under de senaste åren. Men integrering har inte skett som det ska. Och vi har ju många små enheter. Vi hade haft två enheter i Danmark, två enheter i Polen, i hela Norden. Och vi har ju också ganska många enheter i Kina. Så det håller vi på att konsolidera. Jobba med synergier och kostnadsbider. Och därför vill vi säga att lönsamheten ligger i fokus. Och titta på under året Q1 Q2, så vi har lite en omsättningsminskningar. Jag och med att vi håller på att stänga vissa produktionsenheter och slå samman försäljningsorganisationen. Så Q3 gjorde vi 109 miljoner omsättning jämfört med 116 förra året. Men däremot resultatet i EBITDA hade vi haft 22 miljoner och jämfört med 3,4 miljoner. Och EBIT uppgick 17,9 miljoner jämfört med 3 miljoner förra året. Och rörelsemarginalet ligger på 13,9%. Och om vi tittar på första tre kvartalet gjorde vi 376 miljoner omsättning jämfört med 390 miljoner omsättning förra året. Och EBITDA uppgick till 37 miljoner jämfört med 12,9 miljoner. Och EBIT ligger på 24,5 och jämfört med 3,9. Ja.
Ja, det här så hade vi haft ett antal besparingsåtgärder. Jag vill säga att under det senaste kvartalet hade jag fokuserat mycket på kapakostnader. Och vi har ju lyckats med en kostnadsbesparing på 20 miljoner. Vi har ytterligare 7 miljoner på gång. Vi håller på att slå samman lagerplatserna och flytta ihop enheterna. Och den tredje punkten, ni ser också att vi sålde ett fastighet i Kina och ytterligare en fastighet till salu. Vi tittar också andra möjligheter. Ja, kanske det är ett ord jag vill inte gärna säga att använda, men turnaround kanske är det att med tanke på vad aktiekursutveckling. Det kan jag ju enkelt att konstatera vi är ett turnaround bolag med fokus på lönsamheten. Och vi fokuserar på effektivisering, effektiviteter. Och tidigare vi har ju haft många små enheter. Nu fokuserar vi och konsoliderar. Vi har en försäljningsorganisation för hela Norden. Vi har en försäljningsorganisation för central Östeuropa. Vi har en organisation för export. Och tidigare där hade jag varit ganska många olika marknadsaktiviteter. Vi håller på att förbättra vår försäljningsmarginaler. Vi ser att vi hade haft en tuff marginalutveckling. Det har vi på att förbättra och lönsamheten ligger i fokus. Vi har fortsatt vår målsättning att nå en miljard omsättning. Och det är ett tufft mål, så att jag med det, vi har ju tittat på har en balanserad tillväxt. Det vill säga att vi måste ha lönsamhet med oss i en tillväxt. Och nettomarginaler, det är definitivt att vi ska nå 5-7%. Och jag analyserade under senaste månader varje bolag. Vi har ju cirka 20 små enheterna. Så cirka 70% av bolagen har vi möjlighet att nå 5-7% eller även över det. Så det är ju en oerhört positiv grunden att vi ska fortsätta förbättra vår lönsamhet. Så det är vår målsättning att vi ska fokusera på lönsamheten med balanserad tillväxt. Vi har ju en ny hång på gång och så att tacklingsperioden är ju kommande under fram till 14 november. Ligger mycket låg täckningskursen på 3,6 och totalt likvidmedel på 41,2 miljoner. Ja, som sammandragningar, det vill säga att vi växer, vi har vuxit kraftigt, men vi hade haft det klassiska problemet. När företaget växer. Vi hade inte haft dessa lönsamheten med oss. Och nu håller vi på att justera. Vi är oerhört medveten att vi ska generera lönsamhet och vinsten som förutsättning att växa. Med tanke på vår aktievärdet. Vi ser det i ett turnaround projektet, ett bolag. Vi fokuserar på lönsamheten. Vi anser ju att det finns enorma utvecklingspotential. Vi är ett bolag ligger i tiden. Så att när det gäller miljö
tanken och säger närodling och så vidare. Och vi har ett antal programmet när det gäller säg, effektivisering, kostnadsbesparingar. Vi har ju sett fortsatt att jobba med säg, effektivisering när det gäller logistik, inköp, lager, försäljningsorganisationer, marknadsaktiviteter. Bara exempel som jag brukar ta det att vi omsätter cirka 200 miljoner i Norden, men vi hade haft 11 lagerplatser i Europa. Och det håller vi på att slå ihop till max 5 stycken. Och det är ju att det finns ju, vi har ju sett att 5 bolag köper samma material, samma produktmaterialet, men det finns ingen samarbete sinsemellan. Det håller vi också på att samla ihop. Och logistiken, vi jobbar med nästan 3000 40-foot container. Ja, kanske 3500 om året. Men vad sitt bolag jobbar var för sig. Vi hade ju ingen konsolidering och samarbete sinsemellan bolaget. Så det är ju det här effektivitetsprogrammet jag håller på att fokusera på. Jobba dagligen med de här frågorna. Att central upphandling, jobba med centralavtalet, att minska lagerplatser och jobba ihop när det gäller sig marknadsföring, så försäljningsaktiviteter, säljare gå till kunder med ett paket av OBS produkter, inte besöka en kund från 3-4 OBS bolaget. Det har varit så under senaste tiden. Så det är ju att se de aktiviteter jag håller på att fokusera, att jobba med effektivisering och konsolidering. Vi har ju en enorma stor marknadspotential, men nu måste vi se bevaka vår lönsamhet innan vi springer igen då. Vi har ju sett en positiv utveckling när det gäller orderingången, men givetvis att det drabbas med de här neddragningarna, även säger det konsolidering, så vi tappar vissa säger, omsättningar. Men då vi har haft det hyfsat bra när det gäller omsättningsnivå. Ja, det är, jag gick lite snabbare, men jag tycker att jag har täckt hela min presentation. Tack. Tack. Varsågod Robert. Tack. Tack för det. Spännande att lyssna på. Tack. Det händer mycket i bolaget. Ja. Har en omsättning. Men har en del utmaningar som du själv beskrev här. Ja. Ja. En sak som du nämnde här som jag skulle vilja höra lite mer om, det var att ni håller på att flytta ert lager. Ja. Hur går det enligt plan? Och vilka besparingar kommer det att ge bolaget? Som sagt, i Europa vi hade haft 11 lager. Både intern även externa lagret. Dels så att jag jobbade mycket med arbetande kapitalet, så att minska kapitalbildning i lagret. Då tvingar ju varje bolag att jobba och titta och se över sina lagret. Mm. Och, men det är också vissa projekt det drar ut i tiden. Mm. Till exempel i Kofa, ett bolag som vi köpte i Stockholm. Mm. Planen var ju att vi ska flytta ut från Stockholm den första, sista juli. Mm. Men vi påbörjade den första oktober. Det är ju ett, ja, några månader senare. Ja. Men det här endast med det här flyttet i Kofa sparar vi 3 miljoner på årsbasis. 3 miljoner kronor? 3 miljoner. Mm. Och så sedan vi har ju 2 fastigheter i Polen, i Danmark. Det håller vi också på att stänga. Det ena avslutar vi avtalet sista december. Mm. Och det andra håller vi på att hyra ut på andra hand. Okay. Så att vi jobbar
ganska intensivt med de här delarna. Polen hade vi flyttat och avskaffade alla externa lagren. Mm. Så målsättningen är ju att vi har max 5 lager. 5 stycken lager? Ja. Okay. Från 11. Från 11, så det är mer än en halvering? Ja. Och det kommer att spara hur mycket pengar? Du nämnde siffran 7 miljoner på årsbasis. Ja. Ha, okay. Jag vill också passa på att säga att om det är någon av er här i publiken som vill passa på att ställa en fråga till Robert, så går det alldeles utmärkt. Räck i så fall upp handen så ska jag se till att ni kommer till tals. Du nämnde också här att ni genomför en kapitalisering, en emission. Och du själv äger en hel del i bolaget, och då brukar man som investerare gärna vilja veta om du själv deltar i den kommande kapitaliseringen och hur du ser på detta. Gör du det? Absolut. Jag menar, som jag nämnde, att aktieutvecklingen hade varit lite dåligt och aktievärdet just nu är oerhört attraktivt. Jag skulle gärna säga ta det hela, men jag kom in i det. Så att jag är med i 10 miljoner, precis 10 miljoner. Det har jag sagt, en teknisk förbindelse. Okej. Okay. Ja, men det är alltid ett positivt tecken att de ledande aktieägarna tecknar och deltar i emissionen. Så absolut, det tycker jag låter positivt. Miljövänliga odlingsprodukter, det är ju en stor och växande del av er försäljning. Hur ser du på framtiden för just detta segment? Jag tycker att det här är ju två faktorer. Miljövänliga produktionen, det är inte bara produkt i sig, utan det odlingssättet, hur man hanterar transporter och så vidare, så vidare. Det är många faktorer i det hela. Den tror jag att det kommer fortsätta utveckla oerhört positivt. Så att säga, det är inte bara i Norden, i Europa, utan hela världen man tittar på sin miljövänliga produktionen. Och sedan den andra delen är ju då produkt i sig, det vill säga våra insatsprodukter, om det hur vi producera, hur vi hanterar materialet, hur vi hanterar produktionsprocessen. Och där jobbar vi mycket på sig att när det gäller hållbarheten och så vidare. Och senast tiden vi lanserade också på biobaserade material. Mm-hmm. Vi har ju fått en jättestor kund i Norden. Det är fler kunder på gång. Så att vi baserade på sig på biomassa. Det är ingen plast alls. Nej. Så där jobbar vi intensivt, jobbar med olika materialsalternativet. Ja. Det utvecklas oerhört fort under senaste tiden. Ja. Ja. Okay. Ni har för avsikt att växa dels genom organisk tillväxt och dels genom förvärv utav företag som då kanske har kompletterande produktsortiment. Hur fortlöper den processen? Blir ni mycket kontaktade utav bolag som vill tillhöra er familj, och har ni å andra sidan lätt för att identifiera de bolag eller företag som ni skulle vilja förvärva för att de passar in i er framtida tanke? Ja, under senaste tiden så vi gjorde ett antal förvärv, och jag nämnde att vi hade inte varit så lyckosamt när det gäller integrering, vilket kostade oss och aktieägare. Och vi blir kontaktade av branschkollegorna, antingen vill sälja eller samarbeta med. Yeah. Och vi är ju en nischaktör på marknaden som är ganska känd och tittar på sina marknader i Holland i den branschen. Vi har ju fått hyfsat bra namnet på marknaden, så vi har ju bra kontakter ute med branschkollegorna. Men samtidigt, som sagt, att under detta året eller kommande 12 månader, vi fokuserar på lönsamheten.
och organisk tillväxt. Så att vi måste stabilisera oss, verkligen visa så att vi kan leverera vinsten och se, träffa vår målsättning innan vi tar det steget att växa. Mm. Okej. Okay. Någon i publiken som vill passa på att ställa en fråga? Ja, varsågod. Kan du väl repetera frågan? Om vi ska gå in i USA eller ska vi gå in i USA? Om vi tittar på sig, vi har två hemmamarknader, Norden och Kina. Där vi har ju bra presentation på marknaden. Och sedan om vi tittar på exportmarknad, så att vi har tre eller fyra lite större exportmarknader. Holland är ju vår största exportmarknad. Och andra plats kommer i USA. Där omsätter vi, jag tror, 7 miljoner US-dollar. Så vi fortsätter aktivt bearbeta den marknaden. Men vi har ingen fysisk presentation, utan vi har resande säljare. Okej, okay, tack för det svaret. Fler frågor från publiken? Nej. Som investerare, då ställer man sig kanske frågan, varför ska jag investera i Oboya just nu? Vad skulle du vilja ge för svar på en sådan fråga? Ja, dels att vi fokuserar nu på lönsamheten, så att det genererar aktievärdet. Och det andra är ju att idag vår aktiekurs är bedrövande lågt. Jag kan säga att det är under vår eget kapitalet och det är under vår på alla sätt och vis är extremt låg värderad. Och det tredje är ju att vi har ju målsättning och ambitionen att fortsätta växa. Men nu har vi en balanserad tillväxtstrategi. Mm. Och det kommer så att ge aktieägaren en bra möjlighet att tjäna pengar på. Okej. Och under den här kapitaliseringen som nu genomförs så antar jag att du kommer att vara ute och presentera bolaget på lite olika träffar. Ja. Så för de som är intresserade av att veta mer och träffa dig lokalt ska hålla utkik och se var ni kommer att befinna er. Jag kommer ju vara i Stockholm och jag kommer vara i Sverige, i Norden under hela teckningsperioden. Så att jag har avsett de kommande två veckorna vara här i Sverige. Tack för det. Och för er som är här så kommer Robert att finnas ute på Company Corner efter den här presentationen. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Nu tar vi en paus och är tillbaka här om 20 minuter då Savo Solar presenterar. Tack så mycket. Tack.